kör! Okej! Okay. Einar, nu är det så här, det ska gycklar yoga tävling. Så om du står där, så går det till så här. Jag gör en gycklar yoga position. Sen gör du en gycklar yoga position. Du kan antingen härma mig eller hitta på en egen. Och sen så frågar ju publiken vem som gjorde det bäst. Och så får man poäng. Försten till typ 3 vinner. Okej? Okay. Jag börjar. Första gycklar yoga positionen har jag på superlänge. Gör man så här. Så. Och sen. Tada! Okay. Din tur. Antingen härmar du och så hittar du på en helt egen. Härmar, okej. Okay. Foten upp så. Snyggt. Och händer upp. Inte bra på den foten. Ja, men den kan du göra istället. Perfekt! Snyggt! Då ska jag fråga. Tyckte ni min gyckla yoga på var bäst så jublar ni nu! Okej, okay. Nu har du inte en chans, okej. Okay. Tyckte ni att Einars gyckla yoga på var bäst så jublar ni nu! Jaha ja! Här har jag övat i flera år. 1-0 till Einar, bra jobbat. Okej, okay. Gyckla yoga position nummer 2. Det är en gycklarbrygga. Nu har du inte en chans. Gycklarbrygga. Rakt, spikrak. Din tur. Du kan antingen härma eller göra en egen. Ska du härma igen? Okej. Okay. Så. Så. Och så bara. Sätt ställ på händerna. Oj. En fot i luften också. Okay. Tyckte ni att min gycklarjoga position var perfekt rakbrygga? För jublar ni nu? Nu har du inte en chans. Tycker ni att ena cyklar brygga med en fot i luften så här var bäst och jublar ni nu? Oh ja. Okej, 2-0. Men, som tur är så är sista poänget är värt 3 poäng. Yes, då har jag chans att vinna. Okej, jag gör en cyklar på position så får du härma eller gör en egen. Är du med? En egen, så har jag gör så här. Stå på huvudet! Och utan huvudet! Gyckla yoga position! Yes! Okej! Okay. Einar, din tur! Einar! Ska du göra en egen eller ska du göra samma? Kan du titta på huvudet? Ska jag hjälpa dig? Eller ska du stå på mitt huvud? Okej, okay, vi provar, okej. Okay. Så, en fot här och en fot där. Okej. Okay. Tyckte ni min huvud utan huvud? Vad bäst jublar ni nu? Einar, du har inte en chans. Tyckte ni att Einar stod på huvudet? Vad bäst jublar ni nu? Oh. 5! Poäng till Einar. 0. Okej, vi har en världsmästare i gycklar yoga. Det är Einar! High five. Det är ju hål i handen. Ja, snyggt.